allihopa! Har ni sett hur fint jag julpyntat nu? Yay! Alltså jag blir så glad av julpynt. Det är så mysigt. Idag har jag tänkt att visa er alla mina iPhone-skal som jag har gjort själv. För jag har gjort otroligt många iPhone-skal själv. Alltså som jag förmodligen har sagt i någon video så har jag så här perioder av allting. En period gör jag naglar hela tiden. Någon annan period kanske jag fokuserar på typ att göra så här små lerfigurer. Ibland är det skal, ibland är det smink. Så jag har liksom, jag får så knäppar och så bara blir jag obsessed med att göra någonting. Och jag har ju haft mina skalperioder så jag har gjort väldigt mycket skal. Och jag hade faktiskt skal, alltså som gymnasiearbete i skolan. För jag gick i estetbild och form. Och då kunde jag välja att göra en skalkollektion. Så det gjorde jag. Ja, jag tänkte bara visa dem för er idag helt enkelt. Och det är väldigt många så jag kommer visa dem ganska snabbt och bara prata snabbt om dem. Okej, jag börjar med att visa mina gräddskal, ni kommer förstå. Men ja, förut så gjorde jag väldigt mycket sådana här skal. Och när jag började göra skal så följde jag Fokis vlogg. Vilken, alltså jag var helt obsessed. Jag kollade på den hela tiden, jag älskade hennes stil, jag älskade allting hon gjorde. Och hon hade ju både coola naglar och coola skal. Så det var därifrån jag fick den inspirationen. Så jag började göra egna såna här små skal. Det här skalet var nog det absolut första skalet jag gjorde. Som ni ser så blir skalen lite dålig efter ett tag. De blir så här gula och jag vet inte om det är för att jag har haft lack ovanpå grädden. Eller om det är grädden som blir dålig. Men den här grädden är i alla fall silikon. Som man köper på typ så här Bauhaus. Och så är det så också att alla de här lergrejerna har jag också gjort själv. Alla rosor, alla rosetter, alla små så här canes. Det är bara den där teddybjörnen som jag inte har gjort. Och så de här rhinestonesen har jag bara satt på också. Och sen så gjorde jag många varianter av det här gräddskalen. Här har vi en som är blå, lite så här blått tema. Med en teddybjörn och en rosett och små rosor också. Det här tyckte jag var jättefint, jag använde det här länge. Och den här rosen och blommorna och allting har jag gjort i lera som jag har köpt på Panduro. Jag använde jättemycket lera förut men ja, nu gör jag inte det lika mycket längre. Sen så gjorde jag också ett rosa, vilket är lite svårt att se liksom konturer nu, för det har blivit lite missfärgat, det kan jag ju se. Men ja, så gjorde jag lite jordgubbar till den och lite rosor och lite hjärta där nere också. Det här var verkligen så himla kul att göra, för man kunde verkligen göra dem i liksom vilket tema som helst och göra dem hur personliga som helst. Sen så har vi ett lila skal. Det här är ganska snyggt med kontrasterna. För det blir ju verkligen mycket kontraster när det är lila på vitt. Men så här så gjorde jag de där små bladen och rosetten. Och fjärilarna gjorde jag faktiskt också. Och som sagt, allt det här vita är silikon som man kan köpa på Bauhaus. Sen ibland så gjorde jag skal till mina kompisar, för de bad mig att göra skal åt dem. Så det här skalet är till en kompis som gillade Zelda, alltså spelet. Jag kunde inget om det, men jag bara kollade upp lite. Så jag kollade upp lite symboler som var liksom typiska för Zelda, och så gjorde jag ett skal till henne. Och så har jag gjort så här Skittles som jag hade på också. Så det blev lite roligare. Så ja, lite mer så här personliga skal. Och till henne gjorde jag ett annat skal också som jag visar direkt. Ett Super Mario skal. Ser ni? Det där är Mario som hoppar upp mot en sån där svamp man vill fånga. Och jag har faktiskt spelat mycket Mario så jag tog inspiration därifrån också. Och alla de här figurerna har jag då gjort i lera, Mario och den där rankan. Och det där är då grädde där längst upp. Och sen bakgrunden har jag bara satt liksom ett papper bakom skalet. Så där, kolla. Så man kan liksom ta bort bakgrunden. Sen så har jag också gjort lite julskal. Eller det kanske bara är det här som är julskal. Men i alla fall, jag använde mig av grädden där också. Så. Så kolla, jag hade liksom tre sådana där röda pärlor. Så det ser ut som, vad är det, tranbär som man har på lite så här amerikansk julafton. Och en liten snögubbe.
och candy cane, såna där polkagrisar och ett paket och en julgranskula. Så lite blandade grejer. Och där gjorde jag också, de där är ju pärlor med Sylvia, löven, snögubben, den där candy cane paketet och det där är lera som jag har gjort. Och sen så hade jag lite glitter på hela skalet på silikonet så det fastnade. Men det försvinner efter ett tag, så yeah. Sen på en hemsida så kunde man köpa rosa grädde, så då gjorde jag det också. Och här är det skalet. Som ni ser, det där Hello Kitty-grejen har jag inte gjort. Det var från en penna jag fick från min kompis och satte jag på den på det här skalet. Men den här grädden är hård. Silikonet, det blir ju mjukt. Ni har säkert känt på någon silikon någon gång. Det är liksom mjukt som så här fogar i fönster. Det är lite så här kletigt och mjukt. Och så blir silikonet, men den här är hårt, hård grädde. Och så gjorde jag lite rosor och sånt till. Ja. Sen så gjorde jag några skal där jag hade köpt hem glitterskal från eBay och bara dekorerade dem. Så här ser den ut. De här skalen blir ju supercoola när det är så här glitterskal och så lite grejer på. Så då har jag silikon runt kanten här som är grädde då. Och sen så har jag lite grejer som var så här från smyckesgrejer, typ från armband och grejer som jag klippte bort. Så här har jag nog inte gjort något i lera, men jag har bara satt på lite fina grejer så där. Medan jag gjorde såna så gjorde jag också ett... Jag vet inte riktigt vad det här är. Det här är typ ett galaxy-skal. Man ser månen där och lite stjärnor. Och så lite rhinestones bara. Jag tycker det här är fett coolt skal faktiskt. Men jag har aldrig använt det. Nu är ju många av de här skalen gamla, alltså det är för mina tidigare mobiler. Så det här är väl för en 4 antar jag. Eller 5, jag har 6 nu. Så ja, det finns lite varierat med skal. Vissa är till 5, vissa är till 4. Jag har aldrig haft 3, så det finns inget 3-skal i alla fall. Sen har vi lite annorlunda, eller 2 annorlunda skal. Jag visar det finaste först. Det här, som ni ser, det här är en strand. Och det här är, jag kommer inte ihåg vad det heter faktiskt. Jag tror det är någonting liquid solution. Och alltså allt det här kör man ju i ugnen. Så det här var en röra som man hade på sån här bakplåtspapper. Körde i ugnen och så hade jag lite blå färg så det ser ut som vatten. Och det här är faktiskt riktig sand och riktiga snäckor. Som, alltså sanden fick jag dit genom att typ först limma fast grundlagret av sand. Och sen så hällde jag på en massa sand och så tog jag hårspray och bara sprayade över hela skalet. Och det sitter som berget, alltså det ramlar inte bort någonting härifrån. Och sen de här har jag bara limmat på, så ja. Som sagt, jag tycker det här skalet blev skitcoolt. Och jag älskar att göra liksom textur på mina skal så att det är liksom att det inte bara är en bild, för det tycker jag är tråkigt. Sen så har jag ett till skal med lite samma tema. Det här är ett litet undervattenskal. Och allt det här har jag gjort själv då. Det här är lera, fisken är lera och sen är det här den där solution jag pratade om. Liten korall där och en liten nemofisk. Sen det här skalet gjorde jag till mitt gymnasiearbete och jag tycker det här blev så coolt. Alltså kolla på det här. Det här är alltså ett spegelskal. Nu vet jag inte om den vill fokusera eller inte, men ni ser väl i alla fall. Ja, det här är ett spegelglas. Eller spegelglas, spegelcase. Och ni vet när jag gjorde det här. Jag tog en spegel och tog sönder den. Så har jag 7 års olycka. I don't know, men här ska ni få se. Jag gjorde likadant i ett wallet case, för jag älskar wallet cases. Sen jag började använda wallet cases har jag inte slutat. Och här ser ni, har jag gjort samma sak. Det är en krossad spegel. Så har jag kanske 14 års olycka. De här har jag i alla fall gjort så att jag har tagit sönder en spegel. Sen har jag tagit silikon och lagt ett litet tunt lager över hela ytan. Och sen har jag bara satt dit de här bitarna. Alltså man får ju se till att ha ganska mycket silikon så att det inte sticker upp någon så här vass kant någonstans. För då kan man ju göra sig illa på dem. Men man kan också ta lite sandpapper och fila till kanterna. Jag tror jag gjorde det på någon av dem. Men den här har jag aldrig använt, men den här som ni ser är väldigt använd.
Nu har jag bara en massa wallet cases kvar, för jag älskar wallet cases. Den här har jag inte heller använt, för jag gjorde den till mitt gymnasiearbete, så jag ställde ut den. Nu har några stenar fallit bort från kanten där, men är den inte gullig? En rosett med två så här pärlor där nere. Och så bara lite glitter längs kanten och kring flärpen här. Det här skalet har jag använt väldigt mycket, som ni kanske ser. Det har ramlat bort mycket pärlor och sånt. Och det gör det efter ett bra tag när man använder det här. Men jag har använt de här länge. Ni ser att själva skalen blir ju lite dålig också. Men så är det ju med skal. Det tycker jag alltid det blir. Så ja, det där var en sån här smyckesgrej som jag hade hemma, som jag limmade på. Och så den här kanten är från Panduro. Sen köpte jag den här raden köpte jag också från Panduro. Och så satte jag på det på ett rosa skal bara. Jag vet faktiskt inte om jag har använt det här. Och sen så har vi det här som jag också gjorde. Jag ville att ett skal skulle vara bling bling. Och det här blev bling bling. Som ni ser, det här är ju den där kanten som jag hade på det rosa. Men jag har bara haft den över hela skalet. Och så har jag lite större rhinestones på sidan. Som jag har köpt från typ eBay. Jag älskar ju att vara bling bling, så det här skalet gillar jag. Men jag har faktiskt aldrig använt det här skalet. Så ja hörni, det var alla skalen. Alltså jag tycker det är så jädra kul att designa såna här skal själv. Och det blir så jävla mycket roligare att ha, inte ha en mobil, men det blir roligare när man har såna här skal som är lite mer speciella. Och mina blir verkligen one of a kind, för jag gör ju dem bara till mig själv. Själva skalen har jag köpt från eBay nästan alla, för de är så himla billiga där. Sen så är de ju inte alltid det bästa. Typ de här card holders, de blir ju lite lösa och slappa efter ett tag. Så det får man ju bara ha överseende med. Men ja, jag skulle nästan kunna tänka mig att så här börja göra skal till folk. Alltså typ så här kanske 150-200 kronor per skal. Och så får man säga exakt vad man vill ha för skal. För jag kan göra massa olika grejer i lera. Och alltså, ja, som ni ser, man kan verkligen göra dem personliga. Så om ni skulle vilja det också, får ni gärna skriva det i kommentarsfältet. Så kanske jag kan göra det i framtiden. Jag hoppas att ni tyckte den här videon var lite rolig. Om ni gör det får ni jättegärna trycka på like så jag vet. Och ja. Ja hörni, vi ses i nästa video. Hej då!